studentfest här utanför. Unga män som jublar och hörar. Jag tänkte filma. Jag vet inte, mikrofonen åker sakta, sakta uppåt, så snart syns väl inte. Yes.
passar fet, oren och aknebenägen hud. Den kan användas mot eksem. Nu ska vi se, jag ska läsa lite mer. Det stod mycket om den här. Den kan vara bra mot mjäll, vårtor, insektsbett och brännskador. Vi ska blanda dem i är aloe vera. Och det här är nytt för mig. Jag brukar inte använda aloe vera. Och det är en växt. Nu ska vi se. Jag tror att man ska typ dricka aloe vera. Brukar du göra det? För man ska ha flytande aloe vera. Jag sökte efter det, så hittade jag jättemycket juicer som man kan dricka, och jag vet inte om man kan göra av det. Men aloe vera verkar läkande på huden och är effektiv mot brandsår, insektsstick, skrubbsår och eksem och andra hudåkommor. Och den är mjukgörande. Love.
inte säga att jag känner något direkt att den skulle vara kylande. Men det känns väldigt
för att få det ner i flaskan. Här så kommer jag använda en liten pipett. Det blir konstiga ljud. Och då har jag en sån här som jag tar upp och oljar ner. Så det tar lite tag. Men jag vill inte hålla på och spilla massa olja. Ja, det är ganska snabbt.
sig efter på kvällen. Så då gillar jag att ha det på axlarna kanske. Då ska vi se. Det var två saker mot solsveda. Och sen, vad finns det på sommaren som är väldigt jobbigt? Jo, det är insekterna. Alla de här insekterna. Så jag tänkte göra i alla fall en. Jag har en sån här lampa. Eller ljuslykta aroma. Fume står det på den. Alltså, hör du dunka tuta? Jag hoppas att det inte stör dig. Det finns ju många olika så här, porslinsskålar och sånt också. Men nu ska vi prata om... Alltså jag kanske ska döpa den här videon till lavendeloljan. Jag tänkte göra en blandning som ska vara bra mot insekter, mygg och andra flygfän ute om man sitter ute. Sex droppar cedarwood. Ska vi låna sonens telefon igen och läsa på om den oljan? Min mage kurrar också. Fokuserad av doften. Det är därför man
känner att det kommer dofter, men inte jättemycket. Men nu spelade jag också. Ja. Jag har gjort det här någon gång förut. Det är inte alltid jag ser cederolja. Jag har använt det någon gång förut, men ofta så är det till annat. Jag brukar använda citrongräsolja.
eukalyptusolja. Jag kom på en sak. Det hjälper mot fästingar och loppor och andra insekter också. Nu ska jag säga hej då. Så ses vi snart igen. Och vill du se mer sånt här och lite mer proffsigt, så kan jag läsa på lite mer innan. Kommentera gärna. Ha det jättebra. Så ses vi snart igen. Hej då.